Mannen på bilden heter Stig Olsson och är butikens föreståndare. Han ser brydd ut. Är det må hända det nya seklets tekniska innovationer som jäcker. Strax ovanför fotografiets övre kant hänger troligen priskonstnären Pascal Poiré. De välplacerade priserna och kvinnans leende skvallrar om det. Spjuven till höger heter Ulf. Han är kanske inte den skarpaste kniven i lådan. Men en sak är han numera tämligen säker på. Det heter hamburgare, inte handburgare.